kommer från fel del av gården, från andra sidan spåret. Jag växte upp med zigenare och romer som spelade handklaver och ville spå mig, medan min farsa tömde en flaska Explorer. Lärde mig lira gitarr och domarkonen. Django Spintel spelade ut grammofonen. Med second hand kavaj i garderoben och brännspand live varenda kväll i trädgården. Det började bra men sen kom problemen. Träffade tidigt i klaveret och skattesedel. Jag menar skyldigheter, rättigheter, myndigheter, rättssystem. Sannolikheten är lite närmare som medlingen med yeah. Man kanske borde byta namn eller sälja sin husvagn eller knacka ut sin guldtand. Men någon gång måste fördomen hinna sig kapp, yeah. Du kan kalla mig utanför för att jag inte gjorde som de andra gjorde, men jag gjorde som de gjorde förr. Ursäkta om jag stör. Det jobbar inte grannen ovanför med